Ja, där. Flär. Missilväg. Missilväg. Ja, jag skjuter också. Ja. Boom, boom, boom! Oh, flär! Ja, det är absolut jag. Du har något. Wow, men! Skojar du? Naspa! Douchebag! Eller? Nej. Nej du, det var inte alls. Vad tusan? Vad är det för fan? Sluta prickskjuta nu på dig. Vem har tänkt att städa upp det här? Hahaha, jag fick någon i tanken. Gel. Jag vet, det är också ganska häftigt. Fick parkering. Ja, en LAV skjuter mig. Bra, vi fick helikoptern. Jag måste... Det är en prickskjut här, Pontus. Hoppsan, hoppsan. Det var inte jag. Tyst nu. Hoppsan. Hoppa in fort! Men... Ah, du är tung! Ah! Men tusen! Kör framåt! Men vad... Ah! Alltså... Okej, okay. Jag kommer att ta dig lilla båten. Buff! Nu skjuter jag på dig lilla båten. Du tog lilla båten! Hejsan lilla båten. Vad gör du lilla båten? Kom hit du lilla båten. Buff! Hejsan lilla båten. Puff! Jag går in på den andra vända. Vi har två stycken flygplan i luften. Okej, bra. På bron. Han missar mig. Ja. Ta utan. Ja. Bom, fick han. I'm going to park on your head. Hello. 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 Hoppsan. Hoppsan. Det var meningen. Ah! Nej, nej, inte. Oh, ja. Oh, ha, ha, ha. Tack för att du kom. Skämtar du med mig? Om du öppnar den här matchen är klar. Två bomber borde fan ta. Men nej, han börjar ryka lite av den. Så det går om du skjuter ner min helikopter, din snilf. Helvete. Helvete. Vad är det här? Ha, fick dig. Puff. Sådär, nu är det lugnt. Fick han...